Hej på er, det här är Annie och idag tänkte jag att vi skulle kolla in den nya uppdateringen och vi har äntligen fått katter. Jag älskar katter så himla mycket. Och det jag märkte var att jag står här på vingården och så bara kom det fram en katt till mig och bara hej hej. Och jag har inte tagit uppdraget än för jag tänkte nej, jag kanske borde spela in det här beroende på om det är intressant eller inte, så hej hopp. En rödspräcklig katt närmar sig dig. Hon gör majestätsskärande och ser vilsen och lite rädd ut. Okej. Okay. Hon har något runt halsen. Du borde titta närmare på det. Klappa katten. Oh my god, kan vi klappa katterna? Är det någonting vi kommer kunna göra? Nej, det tror jag inte. Oj, spring inte fram till katten. Du kanske skrämmer iväg den. Okej, okay. Klapp, klapp. Oj, det var ju mycket man såg. Det där såg inte ut som en klapp direkt. Men okej. Okay. Kan vi... Sådär. Ja, nu ska min häst nosa på katten också. Skräm inte iväg den. Vid en närmare titt hittar du en liten lapp fäst i kattens halsband. På den står det, mitt namn är Dory. Återlämna mig till Fortpinta så att min ägare inte blir orolig. Okej. Okay. Lappen var ganska tydlig. Det är dags att återlämna lilla Dory till hennes ägare i Fortpinta. Ja, okej, okay. Vart har vi henne? Varför är jag så nära min kuppe för? Så. Ja, jag har henne i väskan. Nej men gud, så söt. Men då åker vi helt enkelt till Fort Pinta då. Jag läste i nyheterna att man skulle hitta den här katten och att den skulle leda en till där du kan köpa de nya husdjuren. Jag visste dock inte att katten faktiskt skulle springa upp, alltså fram till en vart man än var. Men det var intressant. Nu ska vi se här, Fort Pinta. Så jag antar att vi ska till den lilla affären här borta. Alltså jag har ju inte någon sadelväska med mig. Jag kanske ska köpa en lite snabbt. Så att vi kan få se dem. Oj. Det var ju ett fint kameraläge. Så. De har ju inga fina. Visst, vi köper den där. Hej hopp. Nu skriver folk till mig igen. Oj. Oh, vänta. Hopp. Så. Oj, bort med dig. Åh, så söta. Åh, kolla, den sitter på kanten. Gud, så söta. Jag kan inte tro att jag hittade henne. Åh, min lilla Dory. Jag saknat dig så mycket. Men gud, så söt hon var då. Tack så mycket för att du hittade henne. Hennes hår var ju för jävligt. Jo. Men åh, jag vill ha såna läppar. Jag vill ha såna ögonbryn. Kolla ögonbrynen. När det gäller dig. Ja. Men gud. Så söt. Kolla ögonen. Åh, jag ska ha den vita. Tror inte för ett ögonblick att jag kommer släppa dig i sikt igen i lilla buse. Posera guld, okej. Okay. Haha, som om jag skulle kunna vara arg på dig länge. Titta på det ansiktet, är hon inte världens sötaste? Jag är faktiskt med, jag var en hund, men var fan hamnar jag någonstans? Varför är jag här borta? Okej, okay, jag antar att jag skriker till dig då. Jo, det är hon, titta på ansiktet. Oh my god, hej. Eller hur hon är världens gulligaste? Jesus. Nej, ni alla var den skulligaste och härligaste och jag älskar er alla lika mycket. Hahaha, katter. Har du någonsin funderat på att adoptera en själv? Tjejerna på Pet Shop Girls fick precis en massa nya härliga katter i morse. De väntar på någon kärleksfull som kan adoptera dem och ge dem ett hem för all framtid. Och låta dem springa som jävla slavar bredvid den. Jag hade adopterat allihop om jag hade kunnat. Kanske bara en till. Okej, det var ju lite jobbigt att man teleporterades hit medan man faktiskt pratade med personen. Men vi går in och kollar. Oj. Hej, hej. Har ni några... Men hade de inte kanin? Jo, men hade de inte vanliga katter här? Vanliga katter som dessa skulle vara ovanliga. Men alltså de gamla... Oj, kolla. Den sitter där uppe. De gamla katterna som var här. Vad har de gjort av dem? För visst var det katter här innan.
Alltså gud så sött. Det känns som att det här staketet inte hjälper så mycket om katten kan hoppa upp dit. Men okej. Okay. Hej, jag vill ha en katt. Jag kollar, där är gamla katterna. Och så är de nya. Interesting. Men jag ska ha den vita, sa jag. Tala med Starcoins. Yes. Och så går vi ut igen. Jag väntar på att de ska köpa, att de ska lägga till en svart katt också. Så där, och så hoppar vi upp på hästen från fel sida. Vi lägger till, vänta, vi ska zooma in. Och så sadelväskan och katten. Oh my god. Så söt. Oh my god. Så söt. Jag orkar inte. Okej. Gör du något mer än att bara... Oh. Okej. Gullig. Gör den något annat när man rör sig kanske möjligtvis? Nej, det verkar inte så. Den är jättesöt. Det ser dock lite roligt ut att det bara är huvudet som sticker upp och inte någon tass eller någon svans eller någonting. Oh my god, den gäspar! Men gud, så söt! Nej, jag orkar inte. Jag kommer alltid ha en katt med mig nu, så söt. Okej, vi får zooma ut lite här så att vi kan se när den är bredvid hästen. Så peva, ja. Oh, hörde ni? Oh my god. Kom och se. Oh my god. Så söt. Oh. No, meow. Alltså, okej, jag måste ju säga att animationen för katten är väldigt mjuk. Den ser väldigt bra ut, den är väldigt jämn, om man ska säga. Den är inte hackig någonstans vad jag kan se, utan den verkar flyta på väldigt jämnt. Och jag gillar hur, oj nu ökar jag takten här, hur svansen liksom så här följer kroppens rörelser. Jättefint. Sen är det lite konstigt att den fortfarande springer när man går. Vi hade ju önskat att de... oj, nu springer den på stället. Det är nya Michael Jackson här. Nej, men vi hade ju önskat att de la till en till springanimation eller en gåanimation, så att när hästen skrittar så springer inte djuret som hundarna gör. Som den där. Kolla jämför hur den hunden rör sig. Den var dippidippidipp. Och så med katten. Katten rör sig så mycket mjukare. Men ja, jag hade ju önskat att... Nej men gud. Oj. Kan jag ta mig ner till katten? Ja, det var ju svårt. Den är jättesöt. Jag orkar inte. Nej, men det här var väl allt i dagens uppdatering, tror jag. Vi fick katter och nästa vecka så får vi en ny häst. Igen. Jag är lite trött på att vi bara får massa nya djur. Jag vill ha någonting att göra. Liksom. Kan de uppdatera så vi kan rida dressyr eller göra något mer med klubb, liksom, funktionen och det här. Men nej. Vi ska få en häst till och vi fick en katt. Katten är jättesöt, verkligen. Och jag har väntat på katter så himla länge, så jag är jätteglad. Men det tillför ju inte någonting till själva spelet egentligen. Jag kan ju inte göra något mer i spelet bara för att jag har en katt. Det är ju bara liksom så här, aesthetics typ. Liksom. Cosmetic, så heter det. Typ. Oh my god, det ser ut som den här på spy. Men i alla fall... Miau, miau, miau. Nej, men ja, jag tänkte jag ska gå och ta lite bilder på katten och så kommer ni se dem här i slutet av videon. Men ni får ha en bra dag och så får ni gilla videon om ni tyckte om den och gärna kommentera om vilken katt som ni tyckte bäst om och om ni har köpt någon och om ni kommer köpa någon och
vilken häst ni tror det är som kommer nästa vecka. Okej, hejdå!